Revloggen här. Vet ni vem som betalar kungens lön? Jo, det är alla som betalar skatt. Eller han får ju inte riktigt lön. Han får apanage. Oj, oj, oj. Tjusigt ordalarm. Wiu, wiu, wiu. Apanage. I fjol fick kungen, eller egentligen hovet, 65 miljoner kronor så att han kan vara kung. Det är det som är apanage. Han har inte sagt tack till någon jag känner i alla fall. Fast det kanske inte en kung behöver. Hej då! High five! Biter någon här.